Och Björn, han är också i London, men han vill också säga någonting till dig ikväll. Hej Tommy. Du och jag har haft många fantastiska stunder tillsammans. Både ljusa och mörka. Och det har alltid varit en sann glädje för en textförfattare att höra sina ord sjungas med din ljuva stämma. Ingen annan låter som du, Tommy. Och vi har jobbat många gånger tillsammans. Och inte minst nu minns jag arbetet med Lola, den sista föreställningen. Som ju inte blev den sista, som tur var. Där vi faktiskt gick på djupet och till och med talade om döden. Det går ju också. Vi har ställt oss frågor tillsammans, du och jag. Finns Gud? Vad är meningen med livet? Vem är Björn och vem är Benny? Jag vill bara säga, det finns bara en Tommy Körberg. Du blir rörd av Björns ord. Jag blir lite generad, blandat med stolt och allt möjligt. Mm. Det är ju några av världens främsta musikskapare som vi har hört nu beskriva dig och storheten. Kan du ta in det? Ja, jag vet ju att jag är bra. Ja, det är bra. Hur länge kommer du sjunga? Tills jag stupar, naturligtvis. Du sjunger tills du stupar? Ja. Ja, härligt. Alltså, den största höjdpunkten för många av oss, det är ju just när du sjunger Anthem i Chess. Har du tröttnat på den, eller? Nej. Den lever i mig fortfarande och jag sjunger den med glädje. Kan vi få den här ikväll? Ja, det är klart. But how